båten blev vattenfylld och sjönk väldigt snabbt därefter. Hur reagerade ni då? Vi kollade att vi alla var med och vi lämnade båten som sjönk under oss så fort som vi kunde. Och som tur var, vi såg en arbetsplats här ganska nära, så vi simmade hit alla fyra tillsammans. Ja.